Välkommen till Lekande lätt som ska hålla på i 8 veckor framåt. Det ska bli lekande och vi hoppas också lite lättsamt. Nu må jag vara levan. Utom att det fåglarna med ihop. Det är en vit och dagge. Pkaw! Pkaw! Den är störst. Hurra, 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 hurra! Ja, bilder från Lekande lätt som precis har dragit igång igen i ettan här i Sveriges Television.